Vi tar 5 minuter. Vi pratar med er 2-5 minuter. Nu måste vi liksom vara jätteärliga tydliga med varandra. För det här är ett partimöte, det är nummer ett. Och jag pratade med det innan mötet också. Ja. Och i och med att det finns en hotbild på vissa personer så måste vi vara väldigt tydliga med nu vara uppriktiga mot varandra. För Socialdemokraterna, vi har kallat till ett medlemsmöte. Och även till sympatisörer. Är man inte sympatisör, då har man ingenting här att göra. Jag är jättetydlig med det. Ja, men hur ska man kunna, jag har precis flyttat hit, hur ska man kunna veta om man är sympatisör? Man blir inte sympatisör som ni behandlar folk. Nej, men jag vill bara reda på, om man har ett vänsterhjärta, ett solidariskt hjärta som klappar för vår ideologi och arbetarrörelse, där man hjärtat verkar. Jag har alltid röstat på sossarna, men jag har aldrig arbetat på din parti. Nej, och det behöver man inte göra, men det är bara så att jag måste känna mig trygg. För det är ju hon som... Det var du som uttalade. Ja, för grejen. Va? Nej, jag kan visa legitimationen, det är det som är ett problem. Nej, det är inte alls. Jag har läst i tidningen, så står det en utbildning och så vidare. Ja. Och jag vill komma hit och överbilda mig. För det bara så, jag har ett ansvar idag över vissa personer som är inne. Och jag kan inte släppa det ansvaret. Och därför och där kände jag att jag måste bara ta det bara. Så att det är det som är grejen. Är du sympatisör? Men jag sa precis till dig att vad jag sympatiserar med, det är min en sak. Och jag vill bilda mig. Men om du anser att det finns en hotbild, då borde det finnas på det som man kommer. Ja, det var jag. Vi har ju övervägt att ha det. Jag vill jag måste försöka med att vi delar Socialdemokraternas grundidéer och är sympatisör. Men vi är ju svenska människor. Självklart, det är ingen fara med det. Men i och med att det är ett partimöte, och nu säger jag för tredje gången. Men det står det fortfarande inte i tidningen. Nej, det står inte. Inte i tidningen. Alltså det vi har annonserat till Åko på nytt och det vi har annonserat till våra medlemmar. Nej. Expo ska hålla utbildning för socialdemokrater och sympatisörer. Ja, och det är det jag säger. Mm. Och då vill jag, och då har jag ställt frågan här nu hela tiden till de som har gått in här. Mm. Är ni medlem i partiet? Nej. Är ni S-sympatisör? Vill alla våra värderingar? Ja, då är ni välkomna. Den frågan ställt alla. Mm. Och jag har inte fått det tydliga svaret från er. Och därför måste jag bryta för att jag har ansvar för säkerheten här inne. Okay. Men jag sa ju att jag var sympatisör. Nyinflyttad, sa jag. Ja, då är det helt okej. Okay. Men det var då, jag vet inte om jag kommer att vara efter det här. Men det här ja, men du förstår det då i Martin. Jag skulle vilja anse att det är en åsiktsregistrering om det är på den nivån. Men alltså, partiet kallar till möten, det är utifrån föreningsstadgarna, utifrån de stadgar som vi har. Det är inget ja, men då får vi få slag till det endast partimedlemmar. Ja, men det är ganska enkelt. Ja, men det står. Det står, när vi har våra öppna medlemsmöten så kallar vi, då är det för medlemmar och S-sympatisörer. Så är det. Men då står det längst bak i tidningen. Då står det Socialdemokraternas arbetarklubb. Ja, men tidningen är en sak, för det är inte... Ja, men det är ju det enda jag har. Ja, och det är inte det vi har annonserat i. För när har man bott i Ockelborg, då har man läst antingen via Facebook... Och jag stuga här, ursäkta att jag inte får bo fast. Och så vad heter det, Ockelborg Nytt som jag har. Ja, Facebook har jag inte, det vägrar jag skaffa. För jag träffar folk på riktigt. Ja, men det är bara att jag känner bara att jag får inte bara ett svar bara. Så det är rätt jag lär göra, så i och med att jag ansvarar för mötet. Vad är det vi ska göra? Ja, jag blev hotad. Vi släpper det. Och det är bara beklagar så. Ja, det är ju så nu. Alla som får på det. Men bara så att man får chansen att vara att det är helt okej. Här har du legitimationen. Alltså kan du göra en personundersökning och en kontroll. Om det är den nivån det ska vara. Jag känner inte att det här är... Det här är fruktansvärt. Jag har alltså jobbat i den här kommunen. Jag har jobbat uppe på hotellet många, många år. Och haft evenemang med det här. Utan det är bara utifrån den hotbilden som har varit så måste vi ställa frågan. Är ni medlemmar eller ni är sympatisörer? Jag har varit på Moderaterna, jag har varit på SD, jag har varit på Centrum. Jag har aldrig någonsin blivit behandlad på det här sättet. Jag har aldrig varit på aldrig överhuvudtaget. Men vissa personer är inte medlemmar. Om det skulle vara så utan att säga det, om man skulle vara SD-anhängare, då är det inte det okej med föreläsningen. Då ska ni mörka ner då beroende på vilken sympati man har. Hur ska du kunna hjärna på folk? Eller hur behåller du det? Nej, inte alls. Nu har du förstört hela kvällen för oss. Jag vill bara ha det som jag inte fått tydligt. Om det är S-sympatisör så är det helt jag tror att det har att göra med att ingen känner igen oss här.
för att det är mest bara socialdemokratiska. Men om man inte är igenkänd, då kan man inte dra sig för att tala om vem man är. Nej, men jag har inte talat om det här. Ja, och vad man står för. Jag säger att jag har varit det. Jag har röstat på sossarna i alla år. Men jag har aldrig råkat tycka det här. Men det är klart att Åkerbo kanske lite speciellt. Jag vet inte. Nej, det är sant. Du vet, det står en buss där ute också som fotograferar. Jag trodde ni hade bjudit in dem eftersom det var de ni pratade om. Yvonne skulle prata med SD. Okay. Yvonne. Ska jag? För det står i tidningen här, Arbetarbladet. Du ska berätta om farorna med SD en varje dag. Jag har inte läst artikeln, jag har inte läst det. Ja, men det står. Jaha, det stod inte i det som stod att folk skulle tala om faran med SD. Men det kanske är vinklat så att de inte väljer. Det är därför som SD är här, för att de har ju hört att det ska vara... Ja, jag fattar det precis samma sak, att man, om man har att de är inbjudna. Så det är inte bra. Nej, därför att jag förstår det. Det är därför jag har varit så noga. Okej. Så det är därför jag var emot. Men informationen har ju gått ut fel i så fall. För jag berättade ju till mina Arbetarbladet att hon skulle berätta om SDs dolda agenda och vi skulle få reda på. Ja, men det stämmer inte. Stämmer. Hon sa stämmer inte. Eller har hon fått fel? Alltså tidningen är ljuger eller vadå? Jag fattar inte. Alltså, den artikeln stämmer. Men Socialdemokraterna har bjudit in Expo för att prata om vardagsrasismen. Och det är det som är... Ja, men då är vi fick hem. Men sen läste man i Arbetarbladet. Och då uttalas ju våld. Men vad står det? Och det står att du skulle informera om SD, vad de står för. Vilken politik de står för. Nej, som jag läste det så stod det att hon tyckte det är viktigt att vi tar det här rasism. Och det är precis så jag sa. Om du tolkar att det självklart är SD, så är det inte. Nej, det står ju att... Nej, precis. Men då är det journalisten. Ja, det är kanske han som jobbar på Arbetarbladet. Jag vet inte vad han heter någonting. Jag har sett att han är lite... Ja, men det är ingen man som har skrivit artikeln, det är en kvinna. Ja, det var det. Ja, för det som stod, det var precis som du säger. Ja, men så är det i alla fall. Men du behöver inte känna dig hotad utav oss. Nej, men jag känner mig hotad. Så jag är väl polisanmäla det. Polisanmäla vad? Att jag blir hotad. Ja, men vem har hotat dig då? Har vi hotat? Nej, det går runt på webben. Nej, men vadå webben? Den har inte ens läst. Men det får jag väl göra. Nej, men då har vi diskuterat så jag känner mig trygg om dess att ni är sympatisörer. Ja. Ja, helt plötsligt. Jag har inte hört det. Men vi hann ju inte med. Nej, det var helt faktiskt. Det har vi. Jo, men annars blir Men missa allt det viktigaste.